Millie Rock, bara. En annan dag igen, men därför att det är så jävla roligt. Ja, det är jävligt roligt. Och förra vloggen var inte så jävla bra, så därför måste vi köra mycket flips i den här vloggen, tycker jag. För flips är ju bra, eller? Ja, flips är bra, det är där ni vill se liksom. Ja, annars skulle jag ju inte kört så jävla mycket flips. Eller ja, det skulle vi gjort ändå om ni inte hade gillat den dåligt. Men vi ska köra mycket flips. Det är roligt att liksom se vår egen progress också, så får ni se vår progress i flipsen. Vi har fått en jävla progress sen mars, tror jag. Ja, jo, det har vi verkligen gjort. Om man kollar liksom från första besöket på mars. Ja, i alla fall första besöket på YOUMP jämfört med nu, så har vi förbättrat så jävligt mycket i alla fall. Vi är de första människorna på mars, my man. Ja, då drar vi inte till YOUMP i alla fall, inte till mars. Det är jävligt många flips man kan göra där dock. Ja, där kan man göra, för där finns inte så mycket gravitation. Nu kör vi YOUMP i alla fall, tycker jag. Ja, yeah. Hej, vad poppen, nu är vi inne i... Vänta, vi kör om den. Jag måste fan sätta den där. Amen! Okej, så nu är vi egentligen inne i YOUMP. Okej, så nu är vi egentligen inne i YOUMPs omklädnings... Vad fan då? Men... Okej, så nu är vi inne på YOUMP i omklädningsrummet. Okej, så nu är vi inne på YOUMP. Dags att köra en fet sesh, tycker jag. Som vanligt. Sen liksom, har vi OG content för er liksom. Ja, du satt ju där borta och väntar. Ja, där borta, men fan, vi har inte tänkt på att det finns en hel rad med soffor. Varför har vi inte suttit här för? Mycket skönare. Varför står jag i mitten för att hålla soffor för? Det är helt jävla onödigt. Ja, i alla fall. Nu kör vi sesh, tycker jag. Warm-up dansa. Ska vi köra lite clips då? Redan svett. Kör en lite double foot. Det cleanaste på hela sessionen. 7 av 7. Jättebra. Mycket fett. Front 5 in it, bro. Trying to be polyanski in YOUMP. Jag hoppas att typ, inte gingerflip riktigt, men typ mellan. Mellan gingerflip och allspin. Oh, ja. Jag trodde du skulle komma så nära mig. Vi kör en till. Ta lite längre från, för jag kommer inte rolla så där. Tänk att köra den där till roll. Det skulle fan vara fett. Alltså direkt in till roll. Jo! Nej, det kommer jag inte göra idag. Fan vad äckligt. Kör en Kaelin kärnroll. Det är lite polyanskaktigt om man ska säga så, men det är kärn. Kärntrick. Testa och se. Eller test och se. Jag vet att jag kan dra den här. Om jag gör rätt. Men sen är det inte säkert att jag gör rätt heller. Ganska bra. Det är jävligt svårt trick då. Yep. Tekniskt sett är det ganska svårt och svårt för nacken också. Man bara... Och sen... Easy double frontflip. Easy. Ganska så soft landning skulle jag säga. Trippen då. Jag tror fan det varit en tripp. Oj! Men det såg ut att gå jävligt fort i alla fall. Jävlar, ja det gjorde det. Jag tror vi för hårt framåt. För det är jävla faceplant och så tugga skum. Smakar hästlök och komocka. Vad var det? Vad tror du att det var? Vad kände du på? Alltså det kändes inte som att jag snurrade så fort. Inte så fort eller vad sa du? Det kändes som en, alltså bara två spins, men jag tror det var tre. Det var rätt hög. Ja, jag tror det var tripp i alla fall. Japp, yep, nice. Nice. Front med lätta åt och sen gå in i fronten igen. Ni får se. Ah, jävlar, det var lite skräck. Jag släppte ut i alla fall. Ja, det är så nice att göra det på kärnan. Det var svårt att så här veta när man skulle tacka och släppa. Man måste typ släppa redan första så här så det blir. Så jävla läskigt. Så jäkla fet alltså. Alltså, det som man blir svettig av det är att ta sig ur. Ta sig ur fallbiten, ja. Ja, det är inte jobbigt att hoppa ner. Skit i gymmet, grabbar. Gå hit. YOUMP-fit. Jag ska köra Rasmus spinnerweir. Old spinnerweir när han bara... Och sen dubblade typ. Det här är det. Det var ju sånt som jag brukar köra. Nu learn. Who this? Vet du vad det är dags för? Vet du vad det är dags för? Jag vet vad det är dags för. Nu kommer det. Det är dags för disco-jumping. Kör. Man ser ju inte vart man är någonstans, för det är mörkt i taket och mörkt på studsmattorna. Jag tror bara... Men det var nice ändå.
Vänta, nu får du... Nu avslutar vi diskot bara. Millirock, ja. Millirock, bara. Nu kör vi lite lång tramp-session. Fan vad gött, vi fick den egentligen. Det är den här som man vill vara på hela tiden, va? Vi firar det här med en dab. Ah, landade. Landed. Ah, vilken line. Där ska vi starta en line. Jag kör en line. Eller ska lime. Ska starta en live? Live. Lime. Eller va? Live. Lime. En line. Ingen live. Line. Flera tricks på raken. Okej, kör en liten line. Fortsätt! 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 Ja, fan vad yt! Vilken line alltså! Jag gjorde typ alla på samma spot också. Okej, okay, double frontline, sen så ska det bli lite farligt nu. Oj, nu kommer VÅRAN. Ah, yes! Way! Jag suger på att göra bollar, men jag ska pröva den i alla fall. Jag tycker de är så himla äckliga. Double front är lättare. Jag tycker double front är äckligare. Enklare äckligare. Än vad... Nej, enklare. Äckligare. Enklare. Jag tror jag hörde äckligare faktiskt. Det hörde fel. Då därför jag fick så fort framåt. Det är ganska bra visst. Fick du med det? Ja, double front, ja. Nice. Fett nice. Kort. Ah, oh, yes. Ja, nästan. Det var någon som fyllde år. Vi flippar lite. Grattar henne och så. Men om du ser där, eller jag vet inte. Har vi ens YouTube-namnet? Nej. Grattis i efterskott ändå. Åh, så nice. Visste inte vart den var. Jag gjorde front 7 i alla fall. Nu lär. High five. Nej, jag tänker mjuk. Hej. Tja, vad heter du? Hampus. Hampus. High five. Nice. No subscribers, yo. High five, va? Själv, men om du ser det. Oh, nice. Slide upp på den här. Nu kör vi next level, nu kör vi ännu längre bort då. Yes. Åh, oh, snygg långkong. Fett clean. Nice. Åh, så snabb. Vänta, vi kör en gång till. Åh, nice! Åh, snyggt! Åh, nice! Det är en YouTube-kanal. Är det den ni filmar in nu? Ja. Du har med! Ja, visst. Hej! High five! Ja. Då får du filma mig. Precis! Fajs, nice menar jag. Okej, så nu är vi på väg till omklädningsrummet. Hej, de här grabbarna hänger med mig och vi ska hämta GoPro. Ja, du är en tjej. Jag tror också jag är kille. Du får vara en grabb idag tycker jag. Vad händer nu? Dodgeballdags! Med alla de här kidsen här alltså. Ja! Ska alla köra dodgeball? Jag vet inte vilka lag vi kör, men vi kör bara... Ja, vi är tre mot alla dem! Vi kör bara jag och Joel mot allihopa. Du vill filma, sa du? Ja. Då tar du kameran och filmar oss. Nice, nu gör vi, kör vi. Personer kvar. Yes. Så är intense match. De här tre, en kvar här. Vilket lag vann? Är ni tre kvar? Ja, det här laget vann. En applåd! Applåd! Snyggt jobbat allihopa. Ska vi göra en high five? Hejdå high five. Tack för att du har filmat också. Hejdå high five. Nice. Hejdå high five. Hejdå high five. High five. High five. High five från den här borta. Nice. High five. Hoppas att ni är med i guldtubben. Ja, det hoppas jag också nu. Ja. Nice. Har alla fått en high five? High five. Jag vill ha en high five. Jag high five. High five. En till high five. En till high five. En till high five. Nice. Så många high fives. High five, Johan. High five. Lycka dag. High five från er två grabbar alltså. High five.
Jag tror jag har gett massor high fives till flera folk nu. Ska vi sticka in till omklädningsrummet då eller? Ja det gör vi. Ja då kör vi. Bästa session någonsin. Ja idag var det fan nice alltså. Det var en bra vlogg idag alltså. Det jämför med gårdagens vlogg. Det var som natt och dag alltså. Och träffas så jävla många här också. Alltså alla er som vi träffar idag. Fett nice. Och jag tror jättemånga av er kollar på den här videon också. För vi sa YouTube-kanalen lite hejvilt överallt. Så jag tror ni vet vad vi heter. Yep. Bara söka på Gr4, kom ihåg det. Det är dags att sticka ut nu. Nu är det dags att sticka. Kör vi. 15:41. 15:41 ja. Det är söndag. Kärs fokus. Vad är klockan? 3:09. Då kommer den 15:21. Okej, det var inte långt fram. Kommer den vid 01 också, men vi var inte så snabba på duscha. Random fact med den här busskuren också. Ni ser... Vänta, nu ser ni inte, men... Där ser ni. Sitter en sticker. Det är inte ens vi som har satt upp den, utan det var någon... Någon gång så hade vi glömt klistermärkena inne på YOUMP. Typ 3-4 stycken eller någonting. Så jag tror att det var någon som tog de klistermärkena och satte upp här i busskuren. Så fett nice som ni ser där. High five till er liksom. Det kommer bussen. Nu buss, hur det är. Fan, vi slutar nu. Oh. Benen, jag känner så här framlåren. Det här är en backflip på tågstation. Det är mukbang-dags. Mukbang på tåget. Sticks och ost, tror jag. Först smakar vi brödet. Smakar bröd. Jag är rädd, Anna. Varför är det? Jag vet inte om de ska vara i kylen alltså. Var det gott eller smakar det bajs? Kolla 1-7 hur gott var det. Alltså jag vill inte ha dem. Varför äter du mer om du inte tycker de är goda? Det är mildost. Det är en sån här tub. Hur god var det på skala 1-7? Typ 5 kanske? Jag vet inte om jag vågar äta det här. Fast det kan ju inte vara i kylen om det är bra eller? Bra. Men alltså jag vet inte fan. Det smakar du. Jag kör som nej. Breadsticks, god. Ja. Det smakar salta pinnar. Alltså utan salt. Utan salt. Smakar du med osten bara? Ja, men det smakar mer smör än ost alltså. Ja, det är Is it his right time? Ja, yeah, let's go. Kommer du in i duschen? Sen i duschen och så. Kommer du in i duschen? Här han! Vad ska jag säga? Ja, bra nu. Jag är framme nu. Hade jag räknat med. Fan, vet du, jag åker hiss alltså. Okej, så nu har vi tänkt att avsluta dagens vlogg, eller hur? Bästa vloggen vi någonsin har gjort, tror jag. Ja, jag tror faktiskt det har varit den bästa vloggen någonsin. Tack för alla er som var med i den här vloggen. Alltså alla kids som körde dodgeball med. Ja, det var roligt, men det var lite kaos. Jag visste inte. Liksom, när vi åkte ut först var vi i lag. Sen började alla jojna varandra. Och sen var det skönt om på varandra i laget. Så jag vet inte vad som hände där. Men det var jävligt roligt. Ja, första matchen vi körde var helt kaos. Så bara, ja, vi har två lag. Blir man träffad, då åker man ut. Så var det tydligen inte. För sen börjar folk switcha lag och sen kasta på folk i sitt eget lag. Och massa skit. Så det var bara massa rörigt. Men andra delen var bra, sen gjorde du upp lite mer. Då delade vi in så här i lag och allting. Så det var ganska roligt faktiskt. Riktigt rolig vlogg idag. Bästa vloggen med någon som har gjort, ska jag faktiskt säga. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Om ni gjort det, så trycker ni på gilla-knappen. Om ni tycker det, så trycker ni inte på gilla-knappen. Det är på subscribe och ring din bell. Så det finns bara en sak kvar att göra, hur? Japp. Ses i nästa video.